Tack Per och tack bandet. Liten kort kommentar bara. När jag var ny som kulturminister så skulle jag gå på Grammisgalan. Och då var det ett av dessa många hårdrockband som skulle upp. Och de silvan ut som tagna ur någon saga. Va? Det var svansen som fattas, nitar och ringar och tatueringar, mycket smink och så. Och vi som satt vid bordet kommenterade det där. Och då säger killen till höger om mig, som är musikförläggare. Alltså, de här killarna, det är de snällaste som finns. Men akta dig för smörsångarna, det är elaka jävlar. Så smöra inte för mycket, hörni. Kära publik, jätteroligt att vara här igen. Vilken gång i ordningen vet jag inte riktigt. Men varje gång jag är här så möter jag Roy Andersson och det är lika kul varje gång. Vid förra årets invigning så talade jag om förväntningar och väntan. Det som var förknippat både med hela den här processen kring att skapa film, processen kring politiken och det här med filmstödsfinansiering. Och nu kan jag, precis som Per också sagt, konstatera att denna väntan är över. I onsdags så enades parterna under ledning av vår förhandlare Lennart Foss om ett nytt filmavtal som ska gälla från den 1 januari 2013 och 3 år framåt. Och det här är mycket glädjande. Så tack också för alla de gratulationer som jag fått sedan jag klev av stationen på tåget här i Göteborg. Och regeringens ambition, och det vill jag verkligen understryka eftersom en del kanske ibland undrar över det, har hela tiden varit att svensk film vinner på att alla som också har glädje av den är med och bidrar till produktionen. Och därför är det utomordentligt bra att vi har nått en bred uppslutning bland parterna i film- och tv-branschen om att fortsätta bidra med mer, men också att de regionala produktionscentra och SBS TV5 har tillkommit. Förhoppningsvis så ger beskedet om ett nytt avtal också mer energi, kontinuitet och den arbetsro som jag vet att svensk film behöver. Jag är förstås mer än nöjd med att vi har fått ett modernt filmavtal med ett breddat engagemang för svensk film och mer resurser. Och vad menar jag då med att jag säger att det är modernare? Jo, att avtalet för det första är anpassat till hur vi ser film idag genom att kravet på biografpremiär är borta. Det blir också en ny satsning på dramaserier och på konvergerad media. Vi använder ju gärna det uttrycket istället för crossmedia som ni kan höra, men det är samma sak. Producenternas ställning stärks och det blir ett tydligt fokus på jämställdhet. Målet är att stöden ska fördelas jämnt vid periodens slut. Det blir också ökade resurser till svensk film. Närmare 100 nya miljoner utöver de medel som redan finns under de kommande 3 åren. Och särskilt glad är jag över att det blir en satsning på barn- och ungdomsfilm. Från regeringens sida har vi också, utöver det här med avtalet, gjort en speciell satsning på jämställdhet och som ni vet också på digitalisering av biografer, framförallt på de mindre orterna. Men att särskilt uppmärksamma barns och ungas rätt till kultur, det är nummer 1 av våra nationella kulturpolitiska mål. Ett nytt mål faktiskt, sedan ett par år tillbaka. Och därmed också en av mina viktigaste uppgifter som kulturminister. Och den satsning för barn som festivalen och Göteborgs stad har gjort i år, Göteborgs lilla filmfestival, är en innovation som jag hoppas kommer att ge många barn en positiv upplevelse av film. Barn och unga idag vet vi omges av enorma mängder bild, rörlig bild och foto.
De konsumerar och producerar bilder och filmer i en omfattning som känns smått ofattbar för tidigare generationer, även för oss, födda 50-talet eller vad vi nu är. Förr så togs det högtidliga bilder vid speciella tillfällen och de låg där i kameran tills rullen var full och kunde framkallas. Idag kan vi se tvååringar filma sin vardag med mammas mobil och genast se resultatet. Eller själva klicka fram vilken film som de vill se just då på tv-kanalernas play-funktion. Eller själva spela huvudrollen i YouTube-klipps som mamma och pappa eller någon annan har lagt ut. Det händer också att de här klippen blir världssuccéer, även om de flesta filmer inte har lika skickliga regissörer och skådespelare som Guldbaggevinnaren Johannes Nyholms film Las Palmas, som vi kunde se här, tror jag var i fjol. Men upplevelsen av att se film på bio, riktigt välgjord film, tror jag fortfarande är och kommer att vara en alldeles speciell upplevelse. Och inte minst känslan då att besöka Göteborgs filmfestival, se filmer från hela världen och överraskas av nya perspektiv och nya berättelser. Och därför är det klokt, tycker jag, att festivalen satsar på barn och unga så att publiken i den här salongen och andra salonger om 10-20 år går med samma förväntningar som vi gör när vi sitter här idag. Men nu ska vi strax övergå till lite mindre barnvänliga upplevelser, nämligen festivalens invigningsfilmer Dance, Music Now och Avalon. Och därmed så vill jag förklara den 35:e omgången av Göteborg Filmfestival för öppnat. Mycket nöje!